På onsdag den 14 augusti är det 210 år sedan Sverige senast var i krig och det är världsrekord. Det vill vi fira med ett Zoom-möte. Peter kommer dela med sig av skön musik och jag talar lite om hur mindfulness kan hjälpa till att bygga fred. Och Svenska Freds ordförande Kerstin Bergå kommer dela med sig om deras arbete. 210 år av fred. En del av vår identitet. Säg vad kommer nu att ske? När världen rustar upp allt mer. Vi ber om mirakel i detta spektakel, där vi tror att vapen kan minska gapen. Läs mer på www.musikforfred.se. Välkommen. Hoppas vi ses.